Det skakar på mitt huvud och jag drar en suck. Ni blir bara fler och fler på instället Facebook. Ah, ja, okej, okay, då var det dags igen att anamma något nytt på internet. Men jag är jäkligt filsam, har alltid varit. Nu ska det vara bra, för vad har jag sagt? Vampyr, hälsning, Fight Club och Travel Quiz. Man startar egna grupper och har en diss. Kusjon om Burma och Afrikas barn. Vad händer med att ha en fika på stan? Och allt detta skrytande som vem har flest vänner på Facebook, han betyder mest. Själv har jag mycket, hellre bara en bild på min dator på 225. Kalla mig omodern, men jag är bara rak. Hur fan ska det gå för alla mysiga hak? Alla går i konken en del av dagen. Facebook heter en Stureplan. Jag skakar på mitt huvud och jag drar en suck. Ni blir bara fler och fler på instället Facebook. Jag skakar på mitt huvud och jag drar en suck. Ni blir bara fler och fler på instället Facebook. Det här är Moa från Brogalandingen i Fjugista ibland, men är samma man. Ni ska lyssna på Erik, jag lyssnar på han. För det han säger, det är jäkligt sant. Ja, ni vet vad vi talar om. Och om ni inte vet, vet du när jag talar om det? Jag minns en tid, det var 2005. Man träffades och mixade bäst sitt hem. Man gick på bio och såg en riktig hit. Allt du ser idag är bara YouTube-klipp. Skicka det på Facebook från någon du inte känner. Är det detta man idag vill kalla sina vänner? Minifeed och fanwall och med därtill. Kan ni inte fatta att jag inte vill? Hur långt ska det gå innan ni vaknar och fattar att världen är mer än en dator? Jag skakar på mitt huvud och jag drar en suck. Ni blir bara fler och fler på instället Facebook. Jag skakar på mitt huvud och jag drar en suck. Ni blir bara fler och fler på instället Facebook.